Hej och varmt välkomna till en kvantastrologisk rapport med mig, Eva Kristoffersson, och vår firma Soul Warrior Energy som jag har tillsammans med min allra käraste tvillingflamma Lisa Aurelius. Det här kommer att handla om fullmånen i fiskarna den 2 september på morgonen klockan 07:21 svensk tid. Och då är månen i fiskarna 10 grader och några minuter och solen är i jungfrun givetvis. Då ska vi dra en runa för fullmånen i fiskarna. Och detta är då, ja, nu måste jag faktiskt slå upp vad detta är för någon runa. Det ser ut så här. Vi ska se. Det är åttala hemmet. Allra sista runan i det här runtraditionsboken. Och det här är då runan för det egna hemmanet. Att använda praktiska färdigheter. Det passar väldigt bra i jungfruns tid. När solen nu är i jungfruns tecken under 30 dagar. Ja, 28. Och jag får fram den här. Nej. Och det här i rundikterna så sägs åttala var älskad av alla människor. Denna husliga förnöjsamhet är kopplad till en god skörd. Det vill säga materiell trygghet. Det är även en påminnelse om att man måste anstränga sig på det praktiska planet för att kunna njuta frukterna av en trygg livsstil. Och åttala gäller mark som ägs av generationer, står det i boken, en som är nyligen förvärvad. Det handlar om varaktighet och stabilitet av egna hemmanet. Om arvet. Och det är väldigt aktuellt för mig att lämna det gamla som jag har varit med om. Bort i fred och kärlek. Och i en runtolkning så kan det vara en del funderingar kring hemliv eller jobb på ett praktiskt materiellt plan. Du kanske vill åstadkomma förändringar. Och då är det att gå inåt och se möjligheten i att förändra inuti först. Och få detta reflekterat tillbaka till sig sen. Och då ska vi ta en kvantarotkort för fullmånen i fiskarna. Vi kommer givetvis ha en meditation med Ombergs ljusarbete också på kvällen före vid klockan 9. Finns det information på www.omma.se. Det finns en Facebookgrupp också som vanligt. Det här då blir då icke mindre än, ja, vad är detta för något? Det ser ut som Neptunus, ja, det var ju det. Kung av glas, kung av känslorna, styrare av fiskarnas tecken, andlighetens mästare, det oformliga, det oförutsägbara, det nirvana, intuitionen, Neptunus. Vi kan se vad den här boken säger om Neptunus. Det ser ut så här. Kung av glas. Det här representerar en möjlighet att ta hand om kraftfulla känslor utan att bli överväldigad av dem. Vilka känslor är du utmanade att visa och att ta kontroll över genom att släppa ut dem? Vilka känslor? Och lagrade känslor är ju det som styr oss, som ligger kvar sin barndom. Och där vi har då våra präglingar. Och varje gång det händer någonting så kommer detta upp i oss. För känslorna är individuella, de hör till dig. Inte den som triggar dig.
Och därför är det så viktigt. Och månen är ju nu i fiskarna. Och vi fick ju Neptunus. Neptunus är inte långt ifrån den här fullmånen heller. Den är 9 grader lite stor upp för Neptunus. Men den är ju samma tecken. Och Neptunus var ju det jag drog här. Så att här är vi på väg in i en ny andlighet, skulle jag vilja säga. Jag har själv personligen känt mig väldigt annorlunda de sista dagarna. Igår var jag som flygande. Jag förlade saker, hittade knappt jorden. Jag tog att gå ut, Lisa skickade ut ut och känna gräset under fötterna. Och var barfota mot marken, känna kristallnätverket i Gaia moder jord. Och då kom jag in på Red Magnetic Earth, som är den signatur, den galaktiska signatur som är för den här dagen, den 2 september 2020. Red Magnetic Earth. Red är att starta upp någonting, det är soluppgång. Magnetic är den första kosmiska tonen. Inledningen, det magnetiska, det feminina. Vi hade ju ett helt år med magnetisk magiker förra året. Nu har vi ju ett helt år med Blue Lunarstorm som allra mest övergripande energi. Och sen har vi dagstecknet, jorden, Gaia, som handlar om att navigera det här systemet och synkronicitet. Synkronicitet händer hela tiden. Det är upp till oss att se de här nyanserna i livet, vara öppen för att märka den det som sker. Och vi är ju jordens barn. Rent energimässigt oerhört kopplade. Vi är ju liksom, den stora modern är ju moder jord, Gaia. Det är vår livsbetingelse som vi hör så intimt ihop med. Och därför också som vi behöver ta hand om och vårda och förändra allt detta som har förstört och fortfarande förstör vår kära, käraste moder jord. Och den här kärleken till moder jord och den fantastiska natur vi har. Och den fantastiska livsmöjlighet vi har här i tredje dimensionen. Detta är ju gåvan till oss. En väldigt, väldigt stor gåva om livets mångfald, om de cykler som man ser i naturen, om det energetiska, om sambanden, om kristallstrukturer, om livet, vatten, jord, berg, öknar, skogar, sjöar. Tack. Tack moder jord. Tackar. Nu ska vi se på, och för mig är moder jord är ju då tredimensionella namnet. Medan Gaia är mer det femdimensionella namnet. Men hon kan använda båda och det spelar inte så stor roll. Så etikett är inte så mycket för mitt nya jag i alla fall. Nu ska vi se här. Jag ska dela en horoskopkarta. Och det här är då 2 september 2020, 07:21 med fullmånen, månen i fiskarna, solen i jungfrun. Vi ska se om jag kan ta... vi kör så. Jag tänkte skulle få fram den där rita pilar, men det kom ingen rita pilar. Jo, här kommer det. Ser du? Man får inte ge sig. Och jungfrun är riktigt bra på det och bara fortsätta. Och här har vi solen i jungfrun då. Och här har vi månen i fiskarna. Och fiskarna är ju ett vattentecken. Fast det är ju det här kärlekens ocean kan man säga också. Men Neptunus och fiskarna är ju så mycket andlighet. Och det sfäriska och det eteriska. Så det är ett annat vatten än vad som finns i kräftan och skorpionen. Kräftan och skorpionen, det är det vi kallar vatten här på jorden. Tredimensionellt vatten som binder samman, som minns, som är fantastiskt. Och som, där finns ju Venus här i slutet på kräftan. Medan då fiskarna är det oformliga, det är som
Det är så svårt att beskriva med ord, som är mer en känsla, som trotsar logikens lagar, som du intuitivt kan få en känsla för fiskarnas tecken. Och det här har du då månen. Och på avstånd Demeter, och du har djup Neptunus då på avstånd. Och det är sker då fullmånen i sjätte huset. Så det handlar om de här dagliga rutinerna. Det är omvänt här på ett vis, för att tolfte huset där jungfrun, där solen är jungfrun, är i tolfte huset. Och det liknar, tolfte huset liknar fiskarna och sjätte huset liknar jungfrun. Så att vi har en polaritet här att hela, att inte gå in i dualism, utan att se all separation som väcks och som kommer upp. Se enheten, helheten, kärleken, nollpunktsenergi. Och då är ju, det är ju jungfrun också väldigt bra på. Att ge akt på detaljerna, synkronisiteten. Och här är ju skuggorna som kommer upp. En fullmåne är ju en fullbordad. Från den här fantastiska nymånen senast. Det är också skördetid. Och det sker ju nu. Hösten är här. Känns så i alla fall. Vi har ju då sjätte huset, eller jungfrun, handlar då om kvantbiologi också. Vår hälsa, alternativa metoder som grundlades många under Atlantis epok. Och det är också då att vi med vårt medvetande påverkar och skapar vår hälsa. Det har med skuggarbetet att göra här, tolfte huset. Och det har med kost, näring, hälsa, sjätte huset. Ge akt på vilken vibration tar du in i ditt system, oavsett om det är människor eller föda eller dryck. Hur rör du dig? Är du i naturen? Vilka positiva vanor har du? Vilka så kallat negativa vanor har du? Eller ovanor? Och aspekter till den här fullmånen, så har vi en väldigt stark sextil, en kraftaspekt som innebär förlösning från månen till Uranus, och då blir det ju en trigon till solen. Så att en lättflytande energi för att plötsliga förändringar, för att transformera dig själv, din jord, din kontakt, och det är Mars där, är i slutet på väduren, men i samma hus, det åttonde huset. Som står för transformation, förändring, död och återuppståndelse. Och Uranus i oxen. Uranus är ju styra av vattenmannen. Och det, då styra av den nya tidsåldern också. Medan Neptunus har att styra av den gamla tidsåldern, fiskarnas tidsåld som vi lämnar nu. Men Uranus för ju in andlighet, sann andlighet och din andlighet, din värdighet. Din tro på dig själv, din eteriska kontakt för Uranus in i din materia, din fysiska gestalt, din verklighet och Moder Jord. Och i och med att vi hör så intimt samman med Moder Jord, så är det viktigt här att använda den här möjligheten som kommer här med fullmånen nu. Att känna Gaia Moder Jord, att grundlägga nya rutiner för det dagliga, det är jungfrun. Det man gör ofta och som man behöver på ett vis i den här tredimensionella världen. Behöver ha en kvalitet i sig för att leda vidare. Och då finns det en stortrigon här som hjälper till med detta. Från Uranus till solen och till Pallas Athena i stenbocken. Pallas Athena är ju far-dotter-relationer som kan komma upp. Det är krigargudinna, men det är också immunförsvaret och den här pandemin. Så att stärka ditt immunförsvar, ta hand om ditt hem. Hemmanet drog jag, och fjärde huset som står för hemmet, och kräftan står också då för hemmet. Fjärde huset, där finns Jupiter och Pallas Athena, även Horus, Osiris och södra Norden. Södra Norden är ju väldigt nära det galaktiska centrumet fortfarande.
i stark kontakt med den stora centrala solen som ger oss koderna till vår verklighet. Och det är alltså ett arv här, en arvs, antingen det är din blodsfamilj eller din kosmiska arv, ditt arv från stjärnorna. Det kommer upp till ytan nu för att bearbetas och tas om hand. Så att du kan lämna den historia du har levt i det här livet. Transformera den med kärlek. Och genom att du smälter isen i dig själv så ger du så mycket energi till dig, din egen utveckling och till det kollektivas förändring. Och där har vi ju Pluto och Saturnus där i slutet på stenbocken givetvis. De stora kollektiva förändrarna i stenbocken, speciellt då Pluto, transformatören. Och nu den här perioden för den här fullmånen då, så handlar det om kreativitet, att lysa, att våga släppa det arv som du har med dig, integrera, kanske inte bara släppa utan med kärlek acceptera det som var, försonas, förlåta och allt om du behöver, för att kunna lysa med din egen kraft, för att bli den här lekfulla äventyrliga frihetskämpen som du är. Och vi har ju lite aspekter här, för att vi har ju en väldigt stark aspekt från Venus som vi passerar i kräftan mitt emot de här i stenbocken. Venus har nu nyligen passerat Pluto i opposition och är på väg alldeles precis efter den här fullmånen kommer det att bli Venus opposition med Saturnus. Och det här aktiverar då den feminina kärleksfulla energin, moderliga energin där från kräftan. Med det här auktoritära, det gamla patriarkatet, stenbocken. Och då är ju den feminina magnetiska kraften den som med kärlek avslutar det som Mars startar. Och Mars har vi ju i slutet på väduren. Mars har nu saktat ner. Mars är ju vår maskulina energi och Venus vår feminina energi. Och vi har alla individuellt båda dessa energier. Det gäller att få dem i balans, i harmoni, i framförallt i ett sunt hög oktav på Mars och Venus. Då får vi loss massor, bland annat sexualiteten. Men och kraft och liv och lust. Mars ligger ju slutet på väduren och är nu framme vid Andromeda-galaxen, vår närmaste syskongalax, som ligger så långt bort i tredimensionell tid, men många stjärnfrön är från Andromeda-galaxen, kommit från framtiden hit för att utbilda sig i Vintergatan och sen delta i det här livet nu och även då i tidigare liv här på jorden med Atlantis och med alla de patriarkata tiden och allt vad det är. Med Ulemuria tidigare. Och Mars har saktat ner nu. För att bli retrograd den 9 september. Blir stationär den 8 och så blir den retrograd den 9 och står still till den 10 ungefär. Och sen kommer den vara retrograd hela hösten. Och kommer gå ner till mitten av väduren till en annan stjärna i Andromedas konstellation. Och Andromeda då, vad står detta för? Jo, det är en fri, stark, kvinnlig ledarenergi som älskar äventyr, älskar att utforska saker och ting, som är centrum i sin verklighet, som vågar genomföra det här att skapa den egna sanningen, den egna resonansen, väduren här. Jag är den jag är och lita på detta. Och bearbeta allt det här skam, skuld, brist där Merkurius ligger i andra huset och som även oxen kan ha drabbats av. Men inte oxen. När oxen är en låg oktav så är det här med brist, skuld, dåligt egenvärde, oro, tvivel. Och Merkurius då är ju i en mycket stark
kvadratur till, nej förlåt, det är ju slutet på jungfrun. Det är en trigon, en lättflytande skiv, men mycket stark till Pluto och Saturnus. Och ni ser här är här. Merkurius var tanke, kommunikation, att kommunicera det här nya nu. Och det är första huset, att skapa det, att vara en pionjär, att våga intuitivt ta hand om sin kropp. Att följa synkronicitet, att följa den ledning som du får av ditt liv. Och här har vi då Saturnus och Pluto och Charaklo, som hela från källan i stenbocken. Så att den här kan bli en väldig förlösning av din energi. Och sen har du då norra noden i en kvadratur till Merkurius. Merkurius är också tårt medvetande. Det betyder att den här kollektiva norra noden, vad vi alla är på väg mot just nu, är kommunikation, det är frihet, det är lek, det är flexibilitet, det är att ta livet ibland med en klackspark, att våga vara en apa, att våga ha roligt, att våga sprida kunskap, att våga hitta en kontakt i separation mellan Fader himmel och Moder jord, att bli det här kärlet för ljuspelaren, att bli detta själv. Det handlar norra noden om här. Och norra noden är här vid Orion och vid Polarstjärnan. Så att det är uppe igen, och norra noden går ju bakåt hela tiden, sen kommer passera genom alla de här stjärntäta områden som tvillingarna är. Och södra noden är då vid Galaktiska centrum, och kommer gå vidare här genom skytten. Och den här kvadraturen mellan Merkurius och norra noden ger ju en utmaning att verkligen släppa det gamla sättet att tänka på. Att våga vara i den här nya, oformliga, fria, formlösa värld som fiskarna står för, egentligen står för. Alla kanske har olika upplevelser av källan, utav att hitta rätt. En är, som jag känner, är att det blir bara tomt. Var inte rädd för det, för då är du inne i nollpunktsenergi. Och det är fantastiskt bra. Det är dit som vi siktar på att vara, för att i det fältet så kan du manifestera precis vad du vill sen. Men det är att komma dit, det är inte så lätt, för vi har så mycket oro, vi har så mycket tankar kring oss själva, att vi inte duger och andra saker. Och vi har ju lurats med fiskarna, är ju inte bara det här höga vibrationella, det är också den låga oktaven som vi har lurat så mycket i fiskarnas tidsålder. Att göra fred med den tidsålder som har varit med de sista 2000 åren. Med alla religioner som har lurat in oss i det här med att vi är värdelösa och att det finns en högre makt och det finns andra som vet mer än du, och det är experter och det är präster och det är påvar och allt vad det är. Och det är också det spirituella som faktiskt också deltar i det här illusionerna. De falska drömmarna, rosa drömmar kan det vara, bara alltid måla allting positivt. Det kan framför allt vara att inte att det är gurus, att det är någon annan som står för sanningen, för att detta är då den ultimata lurendrejerihistorien, för att det är du själv. Din verklighet är en reflektion av din egen vibration, det vill säga det är du som är gurun i ditt liv. Och så fort du lämnar från dig din energi eller kraft, så hamnar du in i det gamla patriarkala systemet där man har utnyttjat vår energi. Man har lurat in oss i ett system, och detta kommer ju igen i det spirituella också. Där det finns mycket illusioner, mycket lögner till och med. Och det gäller att vara väldigt noga och verkligen anamma det här med jungfruns främsta kunskap kanske, som är omdöme. Att kunna känna själv, kunna veta själv vad är bra för mig. Det som är bra för någon annan behöver inte vara bra för mig. Det som är bra för mig är vad jag känner, det är min resonans, det är mitt liv.
det handlar om här. Och det är otroligt mycket mitt liv det handlar om. För det är en holografisk verklighet. Så det är bara du själv du umgås med. Det är lite speciellt. Att hitta den här vägen ut ur fiskarnas lurendrejeri. Och som jag var inne på innan, att förlåta det som varit och sluta fred med den tillstånd som varit. Med allt det som det innebär utav vad som har hänt. Både dig personligen och det kollektiva. För att utan den freden i dig så får du aldrig fred i ditt eget liv. Det är den här, en av de här, den här fullmådens starka sidor är ju att solen är här i 12:e huset. Att lysta upp skuggorna, ta hand om dem. Helande metoder, jungfrun är väldigt bra på massage, reiki, allt möjligt sånt. Men kom ihåg att en healer, förr var det ju så att andra sades kunna påverka. Och det kanske de kan, men jag tror egentligen inte på det. Utan det en skicklig healer kan göra är att öppna upp ditt energifält till dig själv för din egen healing. Det är alltid du själv som helar dig själv. Och guiderna skulle jag vara inne på också. Som jag ser det då så är de guider, änglar, ärkeänglar och så vidare som du har kontakt med en del av din oändliga själ, Pluto. Och här har vi ju lurats också i det spirituella och lämnat ifrån oss vår självständighet och kraft genom alla de här kanaliseringar och budskap som kommer från ärkeänglarna. Som då sägs vara högre stående varelse. Det är bara dig själv det handlar om. Du är den där högre. När du umgås med änglar eller umgås med ditt högre jag. Som också är, symboliseras av Uranus här i oxen. När du umgås då så umgås du med dig själv där också. För annars blir det ju separation. Dualitet. Ska det vara oneness så finns det bara en enda möjlighet. Och det är du själv. I din egen värld. I oneness. Och sen samspelar vi på ett fantastiskt magiskt sätt med alla. Så att vi får precis det vi behöver i stunden. Så att Mastor saktar ju ner nu. Den här explosiva manliga energin i väduren är på väg att bli retrograd inåtvänd. Och det kommer i nästa 14 dagars period. Efter den här fullmånen kommer jag ta hand om Mats retrograd. Vad detta innebär för de närmsta månaderna. Jag tror det är 4 månader nästan som massor retrograd i väduren. Det går väldigt sakta här just när den vänder. Och just när den vänder då 8 och 9 september blir det som nollpunktsenergi också, oändliga möjligheter här. Så att den här fullmånen ger dig möjlighet att befria dig från ditt arv, att ta hand om din vibration. Det växer upp med kärlek, växer upp allt det här svåra i dig som har skett. Och framförallt då kring dig själv, din egen biologi, kring din hälsa, kring religioner, kring det lurendrejeri som har varit med fiskarnas tidsålder. Så att knyt ihop säcken, fortsätt din bana och stort, stort tack för att du är här i den här fantastiska, magiska tiden som är nu. Stort, stort tack. Det gäller att få stänga av den här. Ibland är det svårt att hitta den här. Hej då.